Mina damer och herrar, jag har torrontés i glaset, empanada på bordet och jag sitter här i en poncho. Det känns som att vara hemma i Mendoza. Nästan. Det är, vi är i Skåne och det är lite kallt och då är det skönt att ha en poncho på sig. Vi ska ha en liten asado idag och vi börjar med att äta just empanadas. Hela Sydamerika äter man empanadas, men varje familj, varje... Det finns inte en mamma som inte har sitt eget recept på empanada. Och just de här, det är ett recept som kommer från norra Argentina, lite hetare än de andra. Och de innehåller också sultanrussin, förutom det andra med kött och lök och godsak och chili. Och den där russinen i den gör att det passar så vansinnigt bra med den här också... nordargentinska vinet gjort på druvan Torrontés, en mycket speciell druva och egen för Argentina. Aromatisk, doftar söt men är helt torr. Och jag kommer ibland tänka lite på Alsace-vin, Pinot Gris och sånt där. Och det är så himla gott med detta. Sval Torrontés och en varm empanada. Argentina är ju ett sånt där jättelikt vinland. De har ju landet över 300 mil långt. Och de har väl vinodlingar i alla fall i 200 mil varje fall utav dem. Största av alla områden är Mendoza. De står för lejonparten av allting. Men i norra Argentina så gör man upp mot Anderna väldigt mycket. Just på den här druvan Torrontés som jag pratade om. Ger strålande, kan vara strålande snygga viner där, aptitliga, fräsiga, aromatiska och livande. Men druvan är ju jättedruvan, den röda druvan är ju Malbec i Argentina. Men man använder sig av andra också, som i detta fallet till exempel, som kommer från södra delen av Mendoza, ett ställe som heter Ucovalli. Men Pinot Noir, alltså den stora Bourgogne-druvan, och den är normalt väldigt ljus, men ni ser här att det har blivit mörk och man har ju väldigt mycket sol i Argentina. De har allting gratis, de vet inte hur bra de har det på sätt och vis. Det de har emot sig, det är dåliga regeringar och politiker och hagel ungefär, det är det de har emot sig. Annars så slipper de insekter, så de har nästan ekologi gratis. För det blåser hela tiden och de har vatten från Anderna. Allting fungerar. Men detta är i alla fall en Pinot Noir. Den ska ju vara ljus, men här har den blivit mörk. Men när man smakar den så har den en ovanligt fyllig Pinot Noir-ton. Mogna jordgubbar och lite till skulle jag säga. Det finns inslag av mörkare frukt, lite plommon och sånt där. Men syran är frisk som den ska vara. Och så detta är ett charmigt vin och passar väldigt bra på en asado. Och framförallt det är lite ljusare kött, fläsk och lamm och sånt där. Är hur gott som helst, charmigt vin. Malbec. Mörkt, nästan svart. Mustigt. Syra och struktur, men inte så mycket som Cabernet Sauvignon till exempel. Argentinas stora druva. Det här producerades i oändliga mängder och kördes på häst och kärra och så småningom med tåg till Buenos Aires, där man då världen lärde oss dansa tango. Drack man det på barerna där. Men, och det var ganska dåligt vin. Men det började hända saker på 80- och 90-talen. När man kom på att uppe i Andernas sluttningar på högre höjd så fick druvorna lite sämre, så att säga, sämre förutsättningar. Lite kallare, lite svalare. Och det gjorde kalla nätter, varma dagar, tillgång till vatten. Lägre skördeuttag har gett då karaktär åt de argentinska vinerna. Och det här jag håller i handen nu, det kommer från en av förgrundsgestalterna i Argentinas vinnäring, Nicolás Catena. Det är ett vin som heter Alamos och kommer också från södra delen utav Mendoza. Ganska högt upp på sluttningarna. Och här
Här finns det en parfym, en liten nästan violartad parfym i det, och här lite förtrollande och sådär lockande. Ett härligt utevin, för dofterna står emot allt som finns runt om. Det kan vara buskar och blommor och pinkande katter och allt vad det är för någonting i en trädgård. Men detta står emot. Och här finns, när violen kommer tillbaka här i munnen, och det är väldigt mycket blåbär, mustigt, ganska snälla tanniner, och som klippt och skuret till en asado ute.